Hey. Flassen. Flassen. Hoppla. Flassen och ger stomej. Ja, stomej. Hej, ja. Hej, ja. Hej, ja. Hej, ja. Hej, ja. Hej, ja. Fan, se här det, Måne. Hej, hur står det till? Hej, för jag smakar det. Smakar det. Hur smakar det? Bra. Hej, vad är snickare? Tjöskvän, kom. Hej. Ikke skriver det. Ikke skriver det.